löjtnant Tillema. Det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltholmsbasen. Kan ni bekräfta att det är radiomasten? Saltholmsbasen. Det är västerut härifrån. Låter som att det finns någon typ av radiomast där, men att den blev saboterad när allt det här började. Det måste ha ingått i fiendens strategi. All radiokommunikation slutade funka för oss redan dag två. Och sen dog telefonerna. Efter det så var det total radiotystnad. Så om vi lyckas få bort det som stör kommunikationen, kanske vi kan använda långdistansradio och skicka ut nödrop. Du är på väg mot Saltholmsbasen. Bra. Kom ihåg att målet är att undersöka den massiva och få igång radiokommunikationen igen.
patrullerar runt basen. Ja, jag förstår. De är nog placerade där för att vakta. Det betyder ju att vi är på rätt plats då. Helt säkra på att det inte är något fel på själva utrustningen. Från signalsändaren. Skulle tro att det är något som placerats på själva radiomasten som orsakar det. Satt dit för att hindra oss från att samordna vårt försvar. Pröva radion nu. Förhoppningsvis så funkar tornet igen. Fan! Motorn är borta igen. Jag förstod inte allt han sa, men han pratade ryska. Sovjeterna försöker få kontakt med oss. Det verkar vara en annan signalsändare som orsakar störningar nu. Pontus, hur tar vi reda på var nästa radiomast finns? Det borde finnas en karta i Saltholmsbasen. Vi måste hitta den och få bort de där fästingarna. Då har vi en chans att meddela omvärlden att vi lever. Närmsta radiomast finns på västra sidan av norra Saltholmen. Då borde det ligga nära Grantorp, tror jag. Vi måste få tag i de där sovjeterna igen. Jag vet inte om jag håller med. Tänk om det är Sovjet som ligger bakom allt. Vem skulle det annars vara? De kanske bara försöker spåra upp de sista överlevande. Men det vet vi inte, Pontus. Tänk om de bara försöker hjälpa oss. Hur som helst, jag tror inte vi har något val just nu. Thank you.
inkvartering av evakuerade i basens underjordiska hangarer enligt order. Det där faxet i. Jag fattar inte. Varför tog armén alla civila till Saltholmen? Det går ju emot standardrutinerna. Men det låter i alla fall som att de verkligen fördes dit då. Under hela den här tiden har vi desperat försökt förstå varför alla försvann. Om de ens är vid liv. Jag tror att vi kanske faktiskt kan hitta din farmor och farfar och dina kompisar och alla de andra där. Oavsett vad som har hänt så börjar vi komma riktigt nära nu. Här är det. Saltholmens bunker. Enligt faxet du hittade var det alltså hit som skärgårdsborna fördes i säkerhet dag ett. Helt mörkt där inne. Okej, vi måste behålla fokus. Det första vi måste göra är att slå på strömmen igen. En sak i taget. Sök igenom bunkern nu, så försöker vi hitta de evakuerade. Jag är inte så säker på att de är kvar. Om vi åtminstone kunde hitta någon ledtråd om vart de har förts.
här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentralen Minken. Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan. Det följer inte standardrutin. Har ni muntliga order från staben? Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet och vi har tappat all kontakt med staben. Det har också... Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända för flera dagar sedan. Och nu kom det här angreppet av de konstiga evakueringsorderna. Jag behöver veta vad fan som försiggår kom. Tydligen är det flera soldater som varit tveksamma till de konstiga order de fick. Försvaret. Betyder det att militären är inblandad i det här, Pontus? Ja, alltså jag vet ingenting om det här, jag lovar. Men det känns som att fienden redan visste allt om oss. Våra rutiner, våra kommunikationskanaler och de attackerade inifrån. Inducerande gas. Oj, det låter jättekonstigt. Bunker full med människor. Är det därför alla är försvunna? Gasflaskorna levererades den 10:e. Men det är ju samma dag som allt gick åt helvete. Leverans-ID FNIX. Vad tycker du om det, Pontus? Ingen aning tyvärr. Vilka vet kodnamn på operationen? Det är jag säker på. Så alla var verkligen på plats i bunkern, men våra egna militärer smugglade in flaskor med sömngas och fick dem att falla i koma. Jag kan inte tro att det är sant. Fan, jag är jätteledsen, Therese. Jag vet ärligt talat inte vilken roll militären har i allt detta.
Vesland, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sigsban registrerade signalen. Fiende! Klockan 3! Nedköpande okänd skytte. Vänta. Sa han Anita Sjögren? Det är hon. Det är min kompis. Iboholmens slott. Det ligger nära där du är. Snälla, kan du ta dig dit och kolla? Jag är ledsen, Therese, men vi hörde ju att han bekräftade att din kompis inte var där längre. Men då kan den där spaningspatrullen ha varit de första som såg maskinerna. Jag vet, du har rätt. All right. Då kanske var vid slottsruinerna det hela började. Det är värt att kolla upp. Du är nästan framme vid Iboholmens slott. Det viktigaste nu är att samla in informationen som vår spaningspatrull hittar om fienden. Förhoppningsvis kan det ge oss en ledtråd om de här maskinerna. Var de kommer ifrån och vem som skapade dem. Det är i alla fall något.
där som utplånade patrullen. Min pluton stred också mot en sån. Vi söker igenom ruinerna. Var försiktig.
Va? En sändare från fienden? Då lyckades de ju lokalisera fiendens landstigningsplats. Vänta lite. Det är en liten strandremsa. Källviken nära ruinerna. Källviken är ett av mina hemliga smultronställen. Men det är inte särskilt lätt att hitta dit. Du kommer fatta. Hoppas vi kan få en bättre bild av vad vi står inför. Konstig plats att lasta av en massa containers på. Det finns ingen väg dit. Inte ens en ordentlig stig. Jag antar att det var så maskinerna spreds över hela Östertörn. Kolla om du kan få reda på något mer om de här containerna. Serienummer? Vänta, jag skriver ner dem. Okej. Okay. Alla bokstäver finns i både det latinska och kyrilliska alfabetet. Vi har fortfarande inte ringat in den exakta positionen på fiendens signalsändare som spaningspatrullen försökte spåra.
Ja, den skickar signalen någonstans från stranden där. Så du är nära. Så var det så här det gick till? Att container placerades ut överallt i hemlighet, proppfulla med maskiner som bara väntar på att aktiveras och döda oss? Alltså det här känns som en välplanerad och noga genomförd operation. Vår fiende måste känna till miljön här omkring väldigt väl, eftersom de valde den här strandremsan av alla ställen. Du har rätt. Det här är ingen slump. Men maskinerna måste ju ha tillverkats någonstans. Vi måste ta reda på varför och vem som ligger bakom alltihop.
Du är nära nästa radiotorn som orsakar signalstörningen nu. Jag tror det ligger gömt ganska långt in i skogen nära Grantorp. Vi måste utgå från att vi har en väldigt kort tid på oss att skapa kontakt. Fienden kan uppenbarligen aktivera nya störare. Var försiktig och akta dig för de där fästingarna.
Usch, jag hatar dem där. Hittar du någon militär radiostation? Vi måste skynda oss innan vi förlorar signalen igen. Лейтенант Кузнецов. Всем гражданам Швеции в регионе Эстерторн. Контроль Понтус Ковач. Vi är några få överlevande som befinner oss i skärgården. Kom. Uppfattat. Lyssna noga. Er situation är mer kritisk än vad ni förstår. Vi har anledning att tro att machinärerna har tagit över Hava Östertorn. Jag upprepar. Hava Östertorn. Kom. Uppfattat. Vad vet ni om fienden? Kom. Vi vet inte. Vi håller på att undersöka och bekräfta fiendens ursprung. Men just nu måste... Vi förlorade signalen igen. Men då är de överallt i hela Östertörn redan. Herregud. Så oavsett vart vi försöker ta oss kommer vi inte vara säkra än här. Jag är inte så säker på att vi kan lita på vad de säger. Mina föräldrar kanske haft rätt om sovjeten hela tiden. Vi måste få bort alla signalstörare och sen får vi se. All right. Läget är alltså att det inte finns någon polis kvar i Östertörn och förmodligen ingen militär heller. Nästan all radiokommunikation är utslagen och folk blev antingen kidnappade eller dödade. Vad gör vi nu? Jag vet inte. Vi måste undersöka de andra delarna av Östertörn. Varje område har en ledningsbunker, så vi borde kunna hitta nya spår att följa upp utifrån operationskartorna där. Ja, och kanske hitta fler överlevande också. Vi är inte ensamma. Det kan vi inte vara. Det gäller bara att hitta dem. Vi borde försöka kontakta de där sovjeterna igen. Jag måste få reda på vilka fienden är och var de befinner sig.